Alltså gud vilket fail. Det är bara soligt ute. Gimme that. Gimme that. Ja, humöret gick. Ja! Men Alma är lite rädd på tåg. Man måste respektera det. Står det Laura? Ja. Få se. Vi säger den för mamma. Nej, det står Alma. Det är Chihuahua. Ja, okej. Okay. Hon vill väldigt gärna att den rosa stämpeln här ska vara hennes stämpel. Robot. Vi testar att spela in den här videon med en ny kamera. Ja. En ny kamera. En ny kamera, ja. Tillbaka. Så om bild eller ljud är lite annorlunda så vet ni varför. Så här ser den ut, den nya kameran. Den är så liten. Och snart är ju jul hörni, så jag har den här. Hej! Vad gör du? Jag leker med mina leksaker. Vi testar den nya kameran. Mm. Visst är den liten? Mm. Hur är det? Bra. Du verkar lite ledsen nästan. Nej. Säkert? Mm. Kan det vara så att du är lite arg för att du inte fick sitta med skärmen längre? Lite. Harry satt och spelade Roblox och sen tog skärmtiden slut. Och ja, humöret gick. Vi är ganska vana vid det och jag tror att många familjer är det. Vadå? Vana vid skärmsjuka? Ja, alltså att barn blir ledsna när man säger nu är det nog med skärm. Ja, helt nedställda dopaminnivåer. Det tror jag är väldigt vanligt. Jag tycker att vi ska försöka ta oss ut ur huset. Ja. Mamma, ge min äppeldag! Nej. Vad skriker du om, Laura? Hon har äppeldag! Nej, det blir ingen napp idag. Vi tar nappfajten. Nej, inte det, mamma! Var har nappen? Nej, ingen napp. Bara när man ska sova. Nej, jag vill inte sova igen! Nej. Ja. Så, okej. Bra. Vi flickan. Tåg. Man måste respektera det. Jag vill att du ska komma på snabbt. Jag blir så rädd. Kan inte du hjälpa mig? Kan inte du hålla min hand och krama mig och säga att allting blir bra? Och vagnen då? Nej, du får inte ta upp din vagn nu. Du får göra det när vi går av. Ska jag räkna till en först? En station. Känns din tågrädsla något bättre? Alltså inte riktigt. Så det är ju liksom fortfarande jobbigt att åka tåg. Jo, ja, det märkte jag, men jag tänkte om den har blivit bättre efter den här terminen. Lite bättre, för att jag och Harry har ju fått tåg och så till skolan ibland. Och kolla, nu får du kameran så här, alltså skuggan av den, rakt över ansiktet. Sorry för det. Nej, men jag vet, alltså, och jag tänkte på det att vi filmade ju en morgonrutin när ni åkte tåg till skolan.
i typ kanske september, oktober. Och då pratade ju du om din, hej, trafikfobi. Och då fick ju vi jättemånga superfina kommentarer. Det var så fint verkligen. Alltså, det betyder så mycket att när jag säger någonting som är jobbigt för mig, att ni vågar säga det också. Ja, men alltså, för jag vet liksom att det är jobbigt att prata om. Nej, vi ska inte. Har du superbandage och godis? Ja, inte just nu, för nu går faktiskt Alma och pratar om något som är viktigt. Så för mig betyder det verkligen jättemycket att ni valde att skriva så många fina kommentarer och bara, ja, men jag är också rädd för det och jag känner så här och jag är rädd för det. Och liksom... Nej, men jag minns det så väl, för du satt och läste på min mobil och bara och blev nästan så här tårögd. Där kommentar efter kommentar. Och så var det ju så många så man, eller vi hann inte svara på alla, men vi läste alla. Och då kan man ju passa på att tacka nu, ja, trots att det har gått några månader. Ja. Men att säga tack för att ni delade. Verkligen jättefint. Det betyder mycket. Vi har nog inte berättat vart vi ska. Nej. Alltså jag har ju tagit på mig mina mest oömma kläder för att vi ska faktiskt gå och köpa en julgran. Jag vill. Du med? Ja. Ja, fast vi ska bara köpa en julgran. Ja. Jag har en tomte. Ja. Och inte ha. En julgran och en tomte, det räcker. Det räcker. Är det här granen vi ska köpa? Nej, jag tycker den är alldeles för stor. Så det här kan man ju ta på tåget. Det här är väl en sån här silvergran också. Som förvisso håller väldigt bra. Men jag tror att den kommer kosta en halv förmögenhet. Men alltså när vi var här häromdagen så hade hon jättemånga granar. Det var därför vi åkte tillbaka just hit. Ja, och nu verkar det bara som att den dyraste, finaste granen finns kvar. Men vi får nog fråga. Fast hon har ju liksom en liten affär. Hon går ju rakt ner. Ja, just det. Ska vi gå och kolla? Vi går och kollar. Hola! Vos heter otras arvo de natal? Ja! Daquela, só que tá fechada. Jaha! Okej. Okay. Det här är den enda andra granen de har. Det är lite deppigt. Den står här på bakgården. Men den ser väldigt stor ut. Ja. Fast den är ju lättare att frakta. Den är väldigt mycket lättare att frakta. Vad tycker du, Harry? Jag tycker den är ganska bra. Jag gillar sådana som höga. Men man köper ju granen i säcken liksom. Man vet ju inte vad man får. Nej, men alltså jag hade väntat mig en mycket mindre än de två hon har kvar. Det kan jag säga. Ja, de här är ju, har ju blivit kvarlämnade på grund av att de är så stora. Ah, ingen får plats med. Obrigada. Thank you. Vad ska vi göra? Ska vi köpa en jättegran? Alltså ja. Men hur ska vi få hem den? Men hon säger att hon kan fixa att hon, typ någon kan köra hem den till oss. Fast, alltså, det är oklart. Vi vet inte. Ska jag börja polismän? Men hörru, de där två var ju i granen alldeles nyss. Varför bär du runt på dem? Ge mig dem! Ge mig dem! Ge mig dem? Gud vad bort själv. Ge mig dem! Piff och Puff får stanna här. De får inte följa med. Portugisiska Piff och Puff. De följer med. Nej, de får inte följa med. De följer med. De följer med. Ja, du är en bra förhandlare, Laura. Men jag vet inte. Vi får överlägga med resten av familjen.
Vi fick granen hemkörd, men inte samma dag vi var där, utan dagen efter det. Och sen så gick det ytterligare en dag för att den behövde stå här och bara vänja sig vid inomhusklimatet. Ja. Och jag behövde flytta lite krukväxter och sådär. Men nu är den här och den är ju enorm. Den är jättestor. Ja. Och Alma och Harry har gått sin sista skoldag. Ja. Hur känns det? Bra. Gör det? Ja. Häftigt alltså. Och nu ser jag att du tittar på dig själv på skärmen. Axel, hjälp mig så att han inte ser den. Ja. Det är det här med ny kamera. Ja, vänta. Då måste jag snurra runt den. Ja. Sådär. Nej men. Och så får jag göra så här då. Ja. Ja, men imorgon har du skolavslutning. Jag måste få se. Nej men. Sluta. Hur känns det för dig, Alma? Alltså det är lite tråkigt och lite kul. För det är ju liksom slutet på någonting, men också början på någonting annat. Ja. Du slutar den här skolan. Det får liksom se hur det blir. Ja. Ja, vi får verkligen se. Var är Laura nu då? Laura är på sitt crash, alltså dagis, så... Och hon har typ knappt ätit mjölk sen. Jag vet. Ja. Så vi har lite egen tid utan henne. Yippie! Är du glad över det? Ja, ganska. Hon tar ganska mycket plats. Mm, ganska. Okej, hon tar mycket plats. Väldigt mycket plats. Vi betalade 80 euro för den här granen. Det är väldigt mycket pengar här i Portugal. Men de har ju inte... granar naturligt här på samma sätt som vi har uppe i norr. Men alltså, vad kostar en gran i Sverige? Ja, vad kostar en gran i Sverige? Jag har ingen aning längre. Kommentera nedanför, eller ja, vadå? Ja, så får man väl säga. Kommentera vad är vi rånade med våran typ 900 kronors gran? Med hemleverans? Ja, kanske. Men det är det värt. För lite julstämning. Ja, men alltså, hur är det med julstämningen, Alma? Du som står här barärmat och går i shorts och sådär. Alltså, sådär. Men alltså, jag tycker inte riktigt att julstämning är snö. Va? Det är väl klart att julstämning eller, alltså, är det, snö. Det är en stor grej. Och kyla också. Fast liksom, julstämningen är ju så mycket mer också. Har du julstämning, Harry? Nej, inte alls. Och vad beror det på då? Alltså... mest för att vi är typ ett jättevarmt land. Det snöar inte ens. Det är bara soligt ute. Det är solnedgång. Hallå. Hallå, hallå. Hallå. Tada! Det är julgranen. Nämen! Blir du blyg nu? Hallå, vännen. Blir du lite blyg? För granen? Eller vad hände där? Alltså gud vilket fail. Vi trodde att hon skulle bli överraskad. Nej. Och glad. Nej. Nej. Blev du inte glad när du såg granen? Men ska du sätta i din lilla piff och puff? Nej, inte uppe. Du blev uppe. En piff. I uppe igår. Ja, ska vi sätta den där uppe? Ja. Du lyckades förhandla till dig en piff som bor i granen. Vad? Wow. Ja, det var lite kul ändå. Himmigen då. Himmigen då. Nu ska du börja gå blocka. Ska du sitta i mitt knä? Man kan kolla på en. Det är många fina ljus i granen. Och massa bollar och paket. Igen. Och Alma och Harry är på skolavslutning. Ja. Vi fick inte vara med på den. Nej, tråkigt, men så kan det vara ibland. Och Laura, hon är på dagis.
Och varje år får vi samma dagens fråga från flera. Vi har redan fått den på Instagram. Och det är då vad barnen ska få i julklapp. Ja. Mm. Vi förstår att det är spännande. Och eftersom den här videon kommer upp dagen före julafton så kan vi ju visa. För då hinner inte Alma och Harry någon som fick titta. Nej, precis. Laura har ju inte riktigt kunskaperna ännu då. Men vi kan ju börja med hennes julklapp från oss. En ny OBB. Och OBB är ju alltså bebisen. Just det. Mm. Vad händer när du rör knappen då? Det är jättejobbigt. Och den kan prata lite så här. Den sa... Mamma, det är jag. Nej, det är Laura. Ja. Och vill du visa Harrys present eller? Ja, det kan jag. Harry är i en tid i sitt liv där han ska börja hålla koll på just det tiden. Så därför så har jag köpt en klocka till honom. Och det här är en klocka från Swatch, klockmärket. Men det är en speciell utgåva som har getts ut tillsammans med Omega. Så att den liknar en gammal klassisk Omega. Och det finns tidtagarur och vanlig klocka på den. Så jag hoppas att han gillar den. Jag gillar den i alla fall. Kommer inte han använda den? Det är en sån här present som du hade velat ha egentligen. Ja, jag hade typ velat ha den här nu. Men ja. Så den är till honom. Alma har önskat sig ett sånt här set med rhinestones. Jag vet inte om ni ser det genom plasten. Men det är ju liksom små kristaller som man limmar på. Typ i massa olika färger. Ja, eller man kan sätta det på väskor, skor och så vidare. Ja. Här är någon sån här applikatorgrej. Och här är en stor pinsett som hör till. Mm. Och hon är jättepepp på det här. Så att, ja. Det ska bli intressant att se hur hennes skor ser ut. Ja, men det här var de tre presenter som vi känner att vi kan visa. Ja. Mm. Och nu ska vi slå in dem. Ja, det ska vi göra. En gång i tiden var jag väldigt duktig på att slå in ett paket. För att jag jobbade på NK som expedit. Men ja, inte längre. Du har tappat det lite grann. Ja, jo, gud, skojar du. Vi fick gå paketinslagningskurs. Vi som jobbade på NK. För att det skulle gå fort eller för att det skulle bli snyggt? För att det skulle bli vackert. Alltså, vad är det här för konstig bild? Man ser bara sängen. Men det var meningen att vi skulle liksom se paketen. Ja, gud alltså. Men vi kan höja lite. Ge mig tejpen. Det klagas lite för fullt. Ja, men se, sådär. Oj, väggen ser grön nu tycker jag. Vad tycker ni där hemma? Ser den grön eller blå ut? Den är blå. Sådär. De har varken kort eller namn skrivna på sig. Nej, det är sånt. Ska vi fixa det eller? Nej. Ja, men få gissa och fundera. Du får sitta här och drömma sig bort i julgranen. Det är bra. Det här blev en rätt långsam och utdragen blogg över flera dagar. Ja, jag tror att det var ganska skönt för oss att göra en sån här blogg. Det har ju varit ganska stressigt och hetsigt under hösten. Ja, verkligen. Alltså, det har varit jättemycket projekt och resor och allt möjligt som vi har haft för oss. Du har haft mycket i skolan också, med träning och sådär. Och jag skriver en bok. Ja! Så bra. Och klubb och Kenya. Ja, så att det kändes helt rätt att bara sakta in inför jul och bara köra lite långsamt. Men jag började fundera på om det var kameran som gjorde oss lite långsammare. Ja. Jag vet inte, vad tycker ni som har tittat? Ja, är det slow? Ni får jättegärna lämna en kommentar om ljudet, om bilden och om kameran. Och vad ni gillar och vad ni ogillar. Ja, precis. Och avslutningsvis vill ju vi önska alla en god jul! Jajamän. Och vi ses såklart innan nyårsafton. Jamen. Ja. Tack för att du har tittat på den här videon.
Lämna gärna en tumme upp eller ner. Kommentera, ställ frågor och ha det jättebra tills vi ses nästa gång. Vi ses. Hej då!